Idag kommer jag smaka på kokta körsbär. Det kommer vara super, jag vet inte. Men hon som filmar, vänder kameran så att du kan se vem som filmar. Ja, gillar det. För vi filmade smakade hon på det och hon gillade det. And now we're gonna go to the grill. Come, let's go to the grill, yeah. Shiny. Shiny. Okay. Let's put them over there. Now we are gonna look at them. It's hot. Okay, we're not gonna look at them just yet. Millions. Ryan's world. Yeah. Okay. Like that. Now you eaten it. Now I'm gonna change to Swedish. Okej, kör. Okej. Nu ska jag försöka gå till det här körsbärsträdet. Ja, men. Först ska jag träna lite på detta. Kolla upp på det. Det ser bra ut. Nu ska jag ändra på trade. Ja. Okej, ska vi gå och kolla körsbäret? Men först måste jag bara... Detta är vårt körsbärsträd. Min mamma sitter där. Som detta. Och de här. Tjena. Check on the cherries. Yannicka, So wow. do you want to take these in? Yeah, put Ulrika's there. Vill du smaka en på You kamera? guys start. I just finished the. Du kommer filma. Ah. Is it good? Mhm. Oh, Very good. okay. Donna, when you go. Now I can try a bit. That's actually kind of good. Mhm.